Hej allihopa! Nu är jag tillbaka med en ny video. Idag ska vi spela ett spel som heter LOL 2. Då kör vi. Där man kan ändra på ansikten. Där har vi... Han heter... Vad är fan i musen? Där. Här har vi mästervin och vi kör på honom först. Jag vet inte om den här kommer flera kvar. För det kan vara copyright strike game där. Så tar vi så ner med håret. Bort där. Jag tänkte jag ska spela en quiz med. Det kommer senare. Jag vet inte när. Nej, jag tror att jag testade för en stund så. Det verkar roligt typ. Rätt värdelöst att spela här. Det är rätt konstigt. Och sen är det roligt på natten. Kan man verkligen ha kropp? Kan man verkligen ha så här? På ner så. Men. Så. Han är ute så här så länge. Vi kan testa på en annan. Vi testar på han. Han heter Mark typ. Han har sett skrin på några gario. Det var okej game det här. Sen ska vi hålla på det. Nu ser tjejen att den var den som var bäst att göra typ. Det gör vi efter den här. Om ni, ni kan kommentera om ni känner igen alla de här gubben. Jag känner igen den, den och den. Men jag ser som Poppy. Typ. Jag spelar ett heter LOL 2 från 9-8. Ja. Så jag så. Ja. Ah, det duger. Ja. Ah. Vi testar på den bästa. Där. Så vi tar ner lite sådär. Den kan man göra hur mycket som helst typ på. Den är typ min favorit det här. Om ni vet vilken mästervin är kan ni kommentera. Jag vet vem det är. Och vilken är den bästa? Tecknade eller vanlig? Jag tycker den tecknade är mycket roligare. Nu kommer säkert någon kommentera. Den verkliga är bättre. Men nu tycker jag den är riktiga. Mästervin är bättre. Lite runt. Så. Så. Ja, det var väl det jag ville göra. Jag vet inte så mycket att säga. Det var Mr. Bean. Den här Mark-figuren och den Poppy-vagnen nu. Vad nu är för tjej där. Ja, men gilla, kommentera på mig. Jag kommer att jag ska fortsätta spela på I8s sida. Så kommentera det om jag ska fortsätta spela om det går. Om det inte kommer rätt så kan jag fortsätta om ni kommenterar. Så kan jag fortsätta på de andra. På den, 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 den och den. Om det går att fortsätta. Ja, men gilla, kommentera, prenumerera. Sätt på ringklockan om du gillar. Så missar ni aldrig nästa video. Och nästa gång nästa video är Quiz Me. Missa inte det. Hej då, ha det bra. Hej då.